Jag är lite såld på den här idén med uppställningar. Just det att vi är samskapande. Att det, vi gör saker tillsammans. Och att man får allas röster. Att trots motståndet och det här vill jag inte och det här är ju absurt eller det där är jättekonstigt och så blir det ändå så bra. Så det är det som är lite kul också, ju att det funkar. Det jag framförallt lär mig också det är att om jag till exempel vill ha fram ett barns röst. Till exempel om det är någon uppställning, för jag känner att det är så tyst kring barnet, vad är det som gäller egentligen? Och då kan man få fram det i en uppställning, det kan jag aldrig få genom att prata om det. Vi har ju mycket mer fördomar än vad vi tror. Och det är det som är så bra med kroppen. Om någon annan ska spela någonting. För då kommer inte fördomarna med. Man får liksom inte någon direkt lösning. Gör så här. Men man får ett annat infallsvinkel på det. Som gör att man ändå kommer vidare. På något mycket magiskt, mystiskt sätt. Lite tur det fungerar, vet jag. Men det fungerar. Jag tänker mera sammanhangsgrundat nu. Alltså ser att allting sker i ett sammanhang och sammanhanget i sig är viktigt. Jag kan inte själv sitta och tro att det här ska jag lösa. Utan vi måste lösa det tillsammans. Och det ger en annan trygghet, en annan så här, det här går att mera, det går att lösa. Även om det är ett problem som verkar jättestort och jättesvårt, alla mår jättedåligt, så finns det ofta ändå ett visst inslag av humor och glädjelust i det. Och det kommer ofta fram i det här. Och det är tillåtet att skratta åt det här eländet i det läget. Det som är så fantastiskt när jag är den som gör uppställning, som alltså har problemet, är ju att jag ser ju att det som händer i uppställningen alltså har en plats i mitt problem. Även om det kan jättekonstigt så bidrar det alltid, har alltid bidragit till att jag hittar ett sätt att, om inte lösa, i alla fall gå vidare med problemet. Alltså det är just det här att det stämmer. Varje gång. Jag är ingen skådespelare utan jag är en upplevare, vad man ska kalla det för. Så att alla, vill jag påstå, i det här som får någonting för en egen del. Dels professionellt, det är ju mest den då som ställer upp det som får det professionella. Men alla får ju också personligt ta det. När jag själv tar upp ett dilemma och gör uppställningen, då tycker jag att jag får ut jättemycket av det. Jag tycker också att vi i personalgruppen får en annan attityd till mammorna främst då, och föräldrarna. Och jag tycker vi har blivit modigare tillsammans. Det har blivit en helt annan stämning i personalgruppen faktiskt. Det blir inte så mycket polarisering så här att man står för olika åsikter och så brottas man med dem utan man kommer vidare. Och det här är lite finurligt för kommer man till den här handledningen och har tänkt sig ett scenario så går man därifrån och är inte samma person som var när man kom. Först var det väldigt läskigt för man kände sig lite konstig och ja, det känns lite konstigt. Men bara efter en gång så följer jag för det. Dels för att jag kände mig trygg med min handledare. Det var bra, jag kände mig trygg med vår grupp. Och sen så märkte jag, som jag har tänkt på förut, fast inte riktigt. Ja, jag har tänkt på det förut att det händer mycket mellan orden. Och det blev magiska situationer och mina kollegor förstod kärnan i mitt bekymmer. Fast jag inte hade pratat om det. Och det tyckte jag var förlösande. Och då har jag fått använda min kropp och även agera ihop med mina kollegor på ett annat sätt. Och det är rätt befriande faktiskt. Att krypa på golvet ihop, att skratta ihop. Någon gång så en av mina kollegor blev helt plötsligt Stålmannen. Det var väldigt skönt. Hon kom och räddade oss allihop.
Det händer konstiga saker och man måste nästan uppleva det för att förstå varför det är befriande. Det är svårt att beskriva det. Och där kommer vi till orden igen. Man lär sig att det inte är så farligt att göra bort sig. För man kan inte göra bort sig. Och jag är jätterädd för att göra bort mig. För jag tycker det var en jätteskön övning. Det gör inget. Det är inte farligt. Men om jag är modig, då inger jag mer styrka och trygghet, tror jag, i de jag möter. Om jag är lugn och modig och vågar, då visar jag att det går att våga. Och så här, och att jag, ja, alltså det smittar. Även om man skrattar så kan man ju faktiskt göra något bra. Man måste ju inte vara gravallvarlig för att det ska liksom, man ska komma på något eller sådär. Så tycker jag att i handlingsgruppen så har det utvecklat oss som grupp väldigt mycket. Vi har blivit mer lekfulla och kan vara också friare ihop med klienter och röra oss mer i rummet och ja. Vi blir mer rörliga och fria med oss själva och i relation till varandra och till våra klienter. Och sen har vi på handledningen utvecklat en helt ny handledningsform där vi ritar, där man ritar upp den familjen man ska ha handledning på, och så säger man säger ingenting, utan man får då sitta och titta när det här växer fram på whiteboarden och sen komma med tolkningar utifrån det som är uppritat. Och sen får personen som drar ärendet berätta. Och det har ju blivit så otroligt roligt och spännande. Det blir större än att bara gå på intellekt och huvud och teori eller liksom så. Eller ja, vad är det för fel? Vad är problemet? Vem ska göra vad? Varför då? Liksom. Det stämmer aldrig, tycker jag. Jag brukar stå oftast och reta mig till att säga, nej men nu har de missförstått, det var ju inte alls så där menar med den där pappan, eller nej, så där. Men sen så, alltså när jag lugnar mig lite grann där och släpper huvudet så på något sätt ändå så ser jag att jag får någonting annat som inte är på den intellektuella nivån, utan som är, som har med känsla att göra. Jag får bättre inlevelse i personen som jag har bekymmer med, tycker jag. När jag tänker på uppställningar, då blir jag jätteglad. Och då vill jag skratta, för jag tycker det är fantastiskt roligt. Och vi skrattar mycket, och det tror jag är liksom, att det är det första jag tänker på. Roligt och skratt. Men det som jag tycker är, alltså det som jag tycker, som har slagit mig, som jag tycker är så intressant, är på något vis att när man gör en uppställning så blir det som verkligheten på något sätt. Det blir så här, nej men det kan, hur kan de, alltså man blir så förvånad, hur kan de liksom spela in i några roller utan att de har fått namn? Alltså det blir verkligheten för mig när jag ser den. Så att det är så, man blir så otroligt fascinerad. Och det slog mig nu att det kanske är i de här sammanhangen som det tillåts komma fram. För i verkligheten är det alltid någon person som bromsar, eller jag som behandlar, liksom sitter där med ett skynke och släpper inte fram det här. Jag vill inte se det, eller jag kan inte se det. Så kommer det aldrig fram. Men här i uppställningarna, det tillåts det. Man ser bitar som man inte har sett förut i relationer och i människor. Och i människors betydelse för varann. Och det är jätteintressant. Och så kul! Vad är det här? Ja, alltså det här med uppställningen är som att slippa fakta. Att slippa analysera. För att analysen och fakta i sig är ändå bara en föreställning att vi tror att vi vet något. Och vitsen är att egentligen att inte veta. För att det är det som lämnar människor som då eventuellt söker hjälp eller i handledning eller vad det nu är. Lämnar människor totalt fria. Så det är en slags vilande vakenhet. För att det har påverkat mig att jag oftare litar på att när jag har en slags känsla för situationen så kan jag lita på den. Att den bär tillräckligt mycket för att gå in i situationen. Det har gjort att jag är ledig inför saker som jag tyckte var svåra förut på ett annat sätt. Och att jag kan låta det vara. Och att jag kan liksom
att det gör mig fri också att säga till människor att jag har ingen aning om hur vi ska göra eller om jag kan hjälpa dig i det här. Eller, och att jag är fri i det. Jag är fri att inte behöva veta. Det har väckt mycket funderingar, mycket, mycket tankar. Och det kan ju vara tankar som inte alls... Alltså det behöver inte höra till ärendet egentligen, utan det kan höra till... Det kan handla om något helt annat, om jag själv eller om mina erfarenheter. Men det är det som är så häftigt tycker jag med att jobba på det här sättet. Att man behöver inte fastna i ärendet. Det är ofrånkomligt att man kommer varandra närmare genom att man jobbar så fysiskt med varandra. Alltså man lär känna varandra på ett annat sätt än när man pratar med varandra. På ett sätt går det nästan snabbare. Alltså att lära känna varandra. Men både med uppställningarna och med bilderna så det får ta tid. Man behöver inte vara så snabb på att förstå. Och det tycker jag är skönt. Utan här är det bara liksom att känna in och lyssna in. Lite som modern dans, som jag gillar väldigt mycket. Alltså att jag tycker det är så skönt att se på modern dans för att det är bara vackert. Egentligen så kan man ju sitta i handledningstillfället och go with the flow, njuta. Liksom, det behöver inte hända så jäkla mycket men, och ändå får man med sig en jäkla massa bra saker. Och ibland vet man inte vad man har fått med sig förrän efter några dagar, några veckor. Ja. Jag tycker det är viktigt med utmaningar. Och jag blir inte utmanad av att prata ärenden. Det är väldigt bekvämt ibland att prata ärenden. För det liksom är, då behöver man inte liksom använda, man behöver inte lägga in sig själv som behandlare i potten. Utan då kan man prata utanför sig själv. Så. Men om det är någonting som det har gett mig så är det nog att jag liksom vågar vara mer. Jag vågar pröva lite mer. Alltså det hjälper mig på många sätt att vara mer i arbetet, mer lyhörd eller tystna lite mer eller inte använda språket kanske eller vänta med att använda språket och känna in mer i mitt arbete med familjer. Ja, när det gäller gruppen så är det ju också en annan stämning. Det är väl samma där som det blir i familjerna. Mer prestigelöst kanske. Det är okej att formulera sig, alltså inte ha något färdigt tänk, utan att det blir till liksom, under tiden man funderar som jag gör nu. Och det är en frihetskänsla. När jag går från den här anledningen ibland så är jag lite uppfylld av att ja, kanske inte tanken med att det här ska jag ta med mig, utan det är en upplevelse som man har med sig, som är ordlös. Och som jag tänker att jag tar med mig in i nästa möte. Utan att förstå. Och jag behöver inte förstå heller, eller förklara eller så. Utan att det är en doft kanske.